Hej, Mam2Reborn här, och som ni ser i titeln så tänkte jag göra en Q&A med Riley. Så det är bara frågor och svar helt enkelt. Så ställ era frågor i den här filmen, så ska jag försöka göra en film imorgon om det har hunnit några frågor. Jag hoppas att ni ser det här trots att det är på en lördag. Jag kom på precis nyss att jag ville göra det här, så därför så vart det lite sent med den här filmen. Så ställ alla frågor som ni någonsin undrat om Riley här nedanför, så kommer hon att svara. Ja, det var Riley då. Så kommer hon att svara helt enkelt. Så vi hörs allihopa. Hej då!